Johan Wenker, dags för E4 igen. Den kan ni vid det här laget och imorgon väntar Gränbyhallen, Almtuna. Mm. Vad tänker du då? Ja, det har varit tuffa matcher mot Almtuna innan Framförallt första matchen hemma när vi blev helt överkörda i början på serien. Men sen har vi börjat titta på vårt spel och gjort faktiskt en ganska bra match där uppe. Förra gången när vi förlorade med 3-2, för mig att det var oss. Och hemma så vann vi sist också, då. ganska så... Eh, inte komfortabelt, men vi gjorde en väldigt bra match mot dem hemma senast. Antuna som, ja, lite svårbedömd vad de har sin form just nu? Ja, de har blandat och gett lite här nu i det sista. Fick en stor förlust här mot Leksand senast hemma och spelade jämt mot Björklöven borta här förra matchen då. Så att, eh, ja, ska jag titta på den här i eftermiddag och se vad, vad vi kan klura ut. Och ni själva, ni kommer från, eh, hämtade upp 0-3 till 3-3 men, och fick en poäng med er till sist mot Panten. men ja, lite blandade känslor också? Ja, det är klart att det var, vi var lite alls nöjda med vår första period, där, även om vi skapade en del lägen, men vi släppte lite för enkla mål tycker jag där, och... Men sen så, som du säger, vi kom ju tillbaka väldigt starkt i matchen här och faktiskt hade bud på att kunna ta tre poäng till och med också, men ja, that's life, blev en poäng till slut i alla fall va? så att, Ja, vi ska upp i, i morgon igen här. Tre nyckelpunkter mot Antuna tycker du? Det är väl att hålla tätt, vara tajta, för de är väldigt skickliga forwards där de sticker in puckarna och går väldigt rakt på mål. Så att det blir en liten nyckel där och, och åka mycket skridskor imorgon för det kommer att kommer gå fort där uppe. Hur ser det ut i truppen här? Kommer vi snart få se Elias och Ville Vänström på isen? Ja de är väl igång och tränar här så får vi se lite hur vi, hur vi formerar laget, men just nu är de väl inte med utan... Men de är med och kör i alla fall, så att de är med och utmanar om en plats i truppen. Eh, något annat du vill tillägga till Almtuna-matchen? Nej, det är väl bara att upp och köra och inte fundera så mycket, utan att försöka bära med oss tre poäng hem. Det hoppas vi verkligen, att eh, ni kommer hem med tre poäng och ja, vi önskar stort lycka till! Tack så mycket!